Kommer ni ihåg resonemanget gick när de tog sig fram till namnet Leonor? Vad tänker ni efter? Hur tror ni att de resonerar den här gången om vi ändå ska resonera kring namnfrågan? Men nu är det ju en son för första gången på väldigt, väldigt länge och det finns ju många familjemedlemmar som man har varit väldigt förtjust i. Går man tillbaka långt i tiden så fanns det en prins som var mycket duktig konstnär och som den yngre generationen kanske inte kände så mycket till. Men jag och de som är äldre än jag kommer inte ihåg men minns att det fanns en prins som hette Eugen, precis, ute på Valdemarsudden. Tack Elisa. och sen så, men sen så har vi ju deras farbror, kungens farbror, prins Bertil. Som ja, kungen också. Bertil O'Neill. Ja, jag skulle gissa att de gärna vill hedra en manlig familjemedlem på varje sida. Mm. Plus att man hittar något unikt ja, om du får som, satsa... ska gå internationellt. Om du satsar på tre namn då, vad skulle du tippa? Ja, det jag vägrar. Jag gissar alltid så fel. Ja, men ska vi inte göra som vi gjorde förra gången? Vi tar fram lappar, vi skriver ner och sen när det har kommit så ser vi vem av oss vi krävt. Vi är fyra stycken. Ja, men nu gör vi det. Vi skriver det när vi lämnar ner och sen så tar vi det. Nej, precis. Ja. Lappar. Jag har kollat det gamla kungalängden här. Ja, men jag har kungalängden här och hittade namn som jag inte trodde på. Och då var det som jag inte trodde på var bland annat Hallsten och Stenkil. Ja, men Stenkil och Neil kan bli svårt. Ja, jag tror fortfarande på Ragnvald faktiskt. Jag tror att de fornordiska namnen kommer stort här nu med alla Game of Thrones och så vidare. Ja, men då är det ju såna grejer som Canuti inte med Christopher och Ragnvald och Neil. Ja, vi fortsätter spekulera. Knappt. Vi lägger ett kuvert.